både bra och vi hade hoppats på fler poäng så som matcherna utspelade sig. Vi förlorade några tajta tresättare med 11-7, 11-8 är avgörande. Men i det stort sett är det hela så två poäng på två väldigt svåra bortamatcher får vara en godkänd insats tycker jag. Jag tycker vi ska återkomma lite grann till Jonathan sen, men nu ska vi koncentrera oss på dagens begivenheter och vi börjar alltså 0-0 mellan Elena Ovid och Regina Sigmund. Då var det 1-0. Så vi har ett fint slag av Eleanor och hon hämtar upp här ställningen just nu 1-2. Regina Sigmund som har börjat bäst och leder just nu med 4-2 i damsingelmatchen. Lite nervös start här, va? Så här, Jonathan. Ja, det ser lite, båda spelarna avvaktar lite och vågar inte riktigt spela ut. De möttes förra gången när Team Malmö Väst möttes så var det samma uppställning, va? Var det så? Det stämmer det, ja. Det var det. Och då vann ju Elinor i två set. Du kommer ju precis från Norge och Elena var ju i Norge och spelade. Det var väl Regina också för den delen. Och jag vet inte hur det gick för Regina, men Elena spelade ju rätt bra och vann sin första match. Och sen fick hon två jämna set mot semifinalisten, va? Min Jin Lee. Ja, det stämmer. Jag såg inte Elinas första match faktiskt, men jag hörde att hon har gjort bra ifrån sig. Nästa match mot den här koreanen var det tufft motstånd och... Som jag, det lilla jag såg av matchen så gjorde Ella en bra insats. Vi har sett några enkla misstag här av Sigmund, vilket gör att Elinor hon är uppe på 7 lika nu. Ett bra slag av Elinor där. Just damsingel här, det är viktigt att vårda bollen så man inte har så många enkla misstag. Vi har sett väldigt många enkla misstag här i början och det är som Mats tidigare nämnde att spelarna ser lite nervösa ut. De får se om det släpper här för dem snart. Lika.
I herrdubben har Team West börjat bäst. De leder med 4-2. Men det är en annan konstellation än när man spelade i Göteborg. Samma för Team West, men Malmö har ändrat. Det är Tony Holm Lovén som spelar med Patrik Lundqvist. I Göteborg så var det Patrik och Mattias Borg som spelar. Så har vi nått 11-pausen här i damsingen med lite fördel till Elinorvid med 11-10. Intressant här vad tränarna säger till sina spelare. För Team Malmö del så tror jag att det är viktigt för Elinor att hon vågar spela ut och håller längd i alla sina slag. Håller du med mig, Mats? Absolut, alltså det är hennes styrka, är ju hennes tunga grundslag, och då måste hon hålla hela tiden. Men hon, det är klart att hon utvecklar ju sitt nätspel, men som sagt, där styrkan i bakplan är ju Elinor Singlund. Nu just nu tittar vi faktiskt på, jag ser att han slagit över producenterna på herrdubben, som är ganska jämn här i starten. 11 lika i damsingeln. 11 lika. Så är vi en fin duell där Elinor kommer upp tidigt på nätet och kan välja att finta bort Sigmund som inte har en chans att nå den bollen. Och i herrdubbeln just nu så är ställningen 6 lika, där Malmöpart har hämtat upp den stora ledningen som Team West hade från början i matcherna. Så just nu är det alldeles jämnt i herrdubbeln också. Typiskt bra grundslag från Elinor som ligger precis innan nere i krysset. Där går Elinor Wied upp till 4 setbollar.
Tycker slutet här av setet så har det varit Elinor har hållit inne bollen lite mer och tvingat Sigmund att göra lite misstag. Och där tar hon setet med 21-16 och efter en lite trevande inledning så visade ju Elinor styrka här från, vad ska vi säga, 13-14 år. Absolut, det, man ser en tydlig scenförändring. Elinor visar att hon är starkast. Ja, vi säger också att det är den som coachar är Matilda Nygren Strandberg som är den fjärde damen i Team Almas lag. Hon har haft lite besvär med skador och sjukdomar och så, men var igång ett tag för några veckor sedan och var i Northumberland och vann den turneringen. Så mycket lov.